Hej och välkomna alla som sitter här på plats och alla som är hemma och tittar på den här sändningen av Företagargalan som i år varit en lunch. Vi har ju väldigt konstig tid nu där vi måste anpassa oss till massa olika saker. Och det här är en av de anpassningarna. Vi vill i alla fall ses här och fira alla av de här fantastiska entreprenörerna. De finalisterna som är framröstade och nominerade av alla medborgare i Uppsala. Vi vill också passa på att tacka för juryn som har hjälpt till med det här. Våra partners som är Vakna Uppsala, Trippus, Scenteknik och Svenssons Krogar. Men framför allt de som är våra huvudpartners. Som ni såg alldeles nyss på den här på bilden, det Södra Tornet. Uppsala Nya Tidning, Grant Thornton. Uppsala kommun och Agenda Advokatbyrå. Det är de som hjälper till så att det här ska kunna vara möjligt för oss idag. Och vi har ju intagit en god lunch här nu tillsammans. Och vi har så gott igår corona eller covid-anpassat den här tillställningen. Och vi uppmanar alla att hålla distans. Det finns handsprit överallt och vi kommer att sprita micken mellan varje person som håller i den. Så ni kan känna er säkra. Jag skulle vilja hälsa Göran Enander, vår landshövding. Välkommen upp på scen. Det är vi som ska dela ut priserna i år. Och det ska bli spännande. Det är spännande, bra företag. Men du kanske vill säga några ord innan? Ja, jag vill bara hälsa er välkomna till Uppsala slott och den fantastiska rikssalen. Det är en av de bästa stunderna som landshövding att få dela ut pris till framgångsrika, intressanta företag. Vilket vi har många av i det här länet och i den här kommunen inte minst. Jag vill bara säga att vi lyckades i konkurrens med Stockholm få hit en stor delegation från Sydkorea bara här för 10 dagar sedan. Och de valde Uppsala med hänsyn till att de var så intresserade av vårt innovationssystem. Och det tycker jag är ett gott betyg. Och det som är speciellt med den här galan är ju alltid att det är sån bredd på alla företag. Det är sant. Okej, tack så mycket Göran. Du kan stiga undan lite grann. För under tiden nu så ska vi också kalla upp kommunstyrelsens ordförande Erik Pelling och säga några ord. Välkommen. Oh, förlåt, du ska få micken också. Den är spritad och klar. Perfekt. Varsågod. Tack så mycket. Ja, men jätteroligt att vara här. Och tack Göran Enander för att vi får vara just på slottet. Det här är ju en gala där vi ska fira de bästa av de bästa. Men det är också en gala för alla företagare. Och vi har ju ett växande näringsliv i Uppsala och i Uppsala län. Och det ska vi vara oerhört tacksamma för. Men bakom det så ligger det oerhört mycket slit. Hårt arbete, dygnets alla timmar. Inte minst nu under oroliga tider som under covid så är det många företagare som har fått kämpa för sin överlevnad. Inte bara för att utvecklas. Men jag upplever också att trots det så är det ju en liksom framåtanda vi har upplevt. Och många ser också bortom covid och hur vi ska fortsätta utveckla det här länet och den här staden. Och inte minst växa med både gäller antal människor, antal företag, antal bostäder, arbetsplatser. Så det är en ljus framtid trots allt jag tror vi har att se fram emot. Så det är ju idag en dag av firande. Och stort grattis till alla som kommer att få pris här under den här lunchen, galan. Mm. Tack så mycket Erik. Tack. Tacka så länge. Jag ska sprita den alldeles strax. Nu kommer det vara en snabb prisutdelning så jag vill uppmana de som är vinnare att snabbt komma upp på scenen. Och det kommer att vara så att vill man veta mer om de nominerade bolagen så kan man gå in på vår YouTube-kanal. YouTube Företagargalan Uppsala och läsa vidare om de här eller lyssna vidare på de här nomineringsfilmerna som fanns uppe. Så att gör gärna det. Och den här kommer också spelas in så att man kan dela med sig till andra människor efteråt. Och för allt för att fira de här företagarna som är med och bygger Uppsala. Nu är det dags för prisutdelningen. Eller hur? Det ska bli jättespännande. Ja. Och de nominerade är... Årets småföretag. De nominerade är... Tamolin Design, Handelsbolag, Cameo. Orsa Hembageri AB, Günterska. Lisa Ankarman AB. Ja,
Ja, och motiveringen för årets småföretag lyder som följer. Vinnaren i kategorin årets småföretag har haft ett hållbart tänk från allra första start fram till idag. Hen har lyckats utveckla sin fysiska butik och samtidigt utvecklat en näthandel för sitt utbud. Något hen var tidigt ute med. Hen är även aktiv i olika näringslivsorganisationer och en mycket viktig och konstruktiv opinionsbildare gentemot beslutsfattare. Hen är en klassisk småföretagare som brinner för sitt hantverk samtidigt som hen arbetar för att utveckla hela Uppsala stadskärna och värnar därmed också om sina konkurrenter och andra småföretagare i Uppsala. Och årets. Och vinnaren är. Kamoli Design, handelsbolag, Cameo. Ska du få den här? Grattis. Tack så jättemycket. Jag börjar gråta. Och vad har du för medskick nu till oss beslutsfattare? Ska jag hålla den åt dig ett tag? Det är väl att lyssna på oss företagare. Men jag tycker att ni gör det ganska bra faktiskt. Mm. Nu är jag så glad så nu får jag bara positivt. Ni kan fråga mig vad som helst. Ja, men vad roligt. Tack så jättestort grattis. Ja, verkligen, stort grattis. Tack så jättemycket. Ja. Då får du ta den här. Ja, och vi fortsätter då med årets komet. Och det är de nominerade är. Årets komet. De nominerade är. WeHype Global AB. Prevencia. Muskelcentrum. Ja. Motiveringen för årets komet. Årets komet i Uppsala län går i år till ett företag som fyller alla de kriterier som en komet ska ha. En stark vision med utveckling och ständig förbättring i fokus. En vision som genomsyrar hela företaget och även har bidragit till den anmärkningsvärda expansion företaget har genomgått under de senaste åren. Med kreativitet, nytänk för branschen och en rejäl dos mod ser vi stora möjligheter till expansion i detta företag som inte bara bygger upp det egna företaget utan även sina kunders fysik och sätter deras välmående i centrum. Och vinnaren är. Muskelcentrum. Grattis. Stort grattis. Så, och vad betyder det här för dig? Det betyder jättemycket såklart att man har slitit hårt i 10 år nu och äntligen börjar betala sig. Och, men ruskigt kul, framförallt för alla anställda också. Du börjar med ära. Ja, tack. Stort grattis. Jag måste få känna. Ja. Du lever som du lär. Det var bra. Tack så mycket. Okej, vi fortsätter. Och nästa kategori är årets innovation. Och de nominerade är. Årets innovation. De nominerade är. Dirac. Imint. Unibab. Motiveringen för årets innovation. Årets omgång innebär en trio av, som ni såg, tidiga finalister där samtliga tre bolag fortsatt ligger i framkant inom sitt område. Vinnaren visar på hur hållbarhetsmålen kan möta högteknologi där slutanvändaren inte behöver köpa nya produkter för att ändå få tillgång till bästa upplevelse.
Med kunder inom stora områden som fordons, hörlurs, mobil samt gamingindustrin och med kända varumärken som Volvo, BMW och Rolls-Royce har årets vinnare visat att man är mogen att ta nästa steg mot målet med mottot bra ljud tillgängligt för alla. Teknologin bakom innovationen är att jämföra med glasögon som anpassas till dina ögon där företaget vill skapa en motsvarande upplevelse när ljudet möter ditt öra. Och vinnaren är Dirac. Stort grattis. Så, nu har jag bara en mic här, men ni får dela på den. Stort grattis. Nu kan ju Mattias tyvärr inte vara med, men nej, vår Mattias är hemma med avbruten hälsena. Ja. Så fantastiskt roligt. Jag har varit på Dirac i bara några månader och Petra också som världens bästa marknadsförare och hittat här lokalt i Uppsala. Också tacka framförallt våra partners här i Uppsala, våra företag som hjälper oss på den internationella tillväxtresa vi ska är på full fart med. Så tacka alla partner vi har lokalt här i Uppsala och såklart alla våra anställda som möjliggör det här. Och vilka marknader är det nu som ni är på väg ut till? Ja, både branscher, så är som du sa, både mjukvarubranscher och streamingtjänster till bilar, till hörlurar. Och framförallt nu en tillväxt i USA är det som väntar oss framöver. Spännande. Stort grattis. Tack så mycket. Tack. Lycka till. Jag tar den där. Men vi fortsätter, Göran. Det är ganska bra tempo här nu. Vi ska gå in på nästa kategori som är hållbara företag. Och de nominerade är årets hållbara företag. De nominerade är Andersson och Tillman, Berking AB, Engenic. Ja, motiveringen för årets hållbara företag är som följer. Att lära rätt utifrån de tre dimensionerna av hållbarhet, socialt, miljömässigt och ekonomiskt ansvarstagande är inte alltid helt enkelt. Att sedan leva som man lär är vad som karaktäriserar ett hållbart företag. För att det ska vara relevant på sikt ska hållbarhetsfrågorna integreras i kärnverksamheten och de viktigaste tillgångarna i företaget ska involveras i arbetet. För 77 år sedan förstod grundaren Sven-Erik receptet på hållbarhet. Han förstod att en av huvudingredienserna är att integrera hållbarhet i sina uppdrag, i sin kärnverksamhet. Han förstod att det inom företagets olika tjänsteområden som kunskap om hur man utvecklar lösningar för moderna och hållbara samhällen ska finnas. Han förstod att ett rågat mått engagerade medarbetare som äger och arbetar tillsammans är deras viktigaste tillgång och att det är så man kan skapa en trygg arbetsplats där det viktigaste målet är att bidra till ett gott samhälle. Till sist såg han till att krydda det med en stark lokal förankring där det hela tiden arbetar nära kunden. Och så var receptet klart. Och vinnaren är Berking AB. Så, grattis. Grattis. Så, då får vi fråga dig lite grann. Hur känns det här då? Ja, det känns ju fantastiskt såklart. Ja. Det är otroligt att få det här priset just i Uppsala. Staden som har blivit Sveriges klimatstad 2 gånger på raken och årets globala klimatstad. Då känns det ju riktigt skönt i hjärtat. Det är stort. Men jag vill ju såklart rikta ett fantastiskt stort tack till alla medarbetare och eldsjälar på företaget. För att det är helt och hållet er förtjänst, medarbetarna, så att vi får det här priset. Mm. Så jätteglad såklart. Stort tack. Stort grattis. Stort tack. Så.
Vi glider vidare. Nästa kriterie, eller nästa del är årets unga företagare. Och där har ju prisutdelningen, eller inte vad ska man säga, utmärkelsen har redan givits, som många av er känner till. Men jag tänker, eller vi tänker, att alla finalister är värdiga vinnare. Och det är alltid svårt att bestämma vem som ska vinna av tre fantastiska företag. Så att vi tar årets unga företagare och de nominerade är. Årets unga företagare. De nominerade är Ilja Pharma AB, Saved by Solar, WeHype Global AB. Ja, och det är viktigt i livet att inte ta några genvägar och hoppa över något steg i den här processen. Så att vi tycker som sagt det var väldigt viktigt att uppmärksamma alla som var med i slutdiskussionen. Och motiveringen för årets unga företagare lyder så här. Att driva förändring är svårt även när nyttan är uppenbar. Enkelhet och säkerhet går hand i hand med fokus på kund och land. Årets unga företagare ser med glädje och hjärta till att jorden ej får mer att svärta. Detta är att vara cool, liksom att spara med sol. Där fick vi till det. Eller hur? Det var bra. Och vinnaren är Saved by Solar. Så, och den ska du ha. Grattis. Tack så hjärtligt. Stort grattis. Nu har ju ni redan fått era diplom. Ja. Men du får lite blommor istället. Tack så hjärtligt. Tack så hjärtligt. Då kan man ju ställa frågan, hur har livet varit så här efter att ni fick det här priset? Intensivt. Intensivt, ja. Men fantastiskt, roligt. Det är liksom, vi älskar det vi håller på med. Mm. Det här är ju bland det största man kan få, så att det känns helt otroligt. Linus är inte här idag, han är hemma sjuk. Ja. Hur ser det ut i orderböckerna då? Det ser ganska bra ut nu faktiskt. Det är ganska mycket saker som har hänt politiskt som har drivit på även förutsättningar för solceller kommande år. Så det ser bra. Ja, vi får hoppas att Linus tittar hemma och hälsas. Då får ni vara med i årets hållbara företag nästa år då. Förstås, för ni måste nu ha fått smak för det här. Ja, just det. Det ska vi. Ja. Och vi kommer in på det. Du, om du vill kan du sätta blommorna där så länge. Mm. Stort grattis. Tack. Du kan sätta dem där annars. Okej, det är en liten paus nu i prisutdelningen för att berätta att... nu ska vi se här. Den 15 april nästa år har vi spikat ett datum för en förhoppningsvis och vad vi nu tror fysiska företagargalan. 15 april 2021. Glöm inte att notera det i era kalendrar. Vi har också öppnat nomineringen idag för de som vill nominera nya företag. Och gör det nu så att vi hjälps åt tillsammans att bygga Uppsala starkare. Och då går man in på företagarna.se/nominera-uppsala. Och man kan nominera då fram till den 11 december, men sätt fart redan nu så att vi får en ordentlig mängd företag som kommer in i alla de här kategorierna. Så, då är vi inne på sista priset. Ja. Och där vet vi också vinnare, men det är samma sak där vi vill hylla alla som är på plats. Jag har faktiskt redan glömt av det. Men... Ja, och då säger vi så här, de nominerade är... Årets företagare. De nominerade är Andersson och Tillman, Bygg Construct, Skrot- och returpapperscentralen. Ja, årets företagare. Årets företagare i Uppsala och Uppsala län visar på hur en företagare kan lyckas med att skapa ett starkt företag med god tillväxt trots varierande konjunkturförhållanden och samtidigt på kontinuerlig basis ge tillbaka till samhället i form av sponsring till flertalet olika verksamheter. Med en företagskultur som präglas av öppenhet, sundhet och frihet under ansvar har han även lyckats bibehålla en låg personalomsättning, något som tveklöst är en huvudingrediens till företagets framgång. Och årets företagare delas ju ut till en företagare och inte till företaget.
Och vinnaren är... Bygg Construct. Så, det är samma sak här att ni fick ju diplomet lite tidigare här. Men ni får lite blommor. Och jag tänker som Göran som förut, hur har det betytt det här för er sen dess? Du får ta den. Det är stort för mig och det är stort för företaget. Och jag tänkte det var... Det priset kom när det behövdes som mest, ska jag säga. Ja, vad roligt. Coronan slog till i våras. Så det var lite bra boost för oss. Och sen vill jag faktiskt hylla alla medarbetare som är kvar hos oss och jobbar. Och gör ett grymt jobb. Och även Stefan Andersson som är delägare. Och jag skulle säga, du är bra på allt som jag inte är bra på. Vi kompletterar varandra. Ja. Det är kombon som är räknas. Det kommer som räknas. Ja. Jag tycker att Stefan är värd en applåd. Fantastiskt. Men det är ju så, Per, att jag hade ju absolut inte glömt dig som förstås. Utan jag delade ju ut årets företagare också i Uppsala län. Och du var ju nominerad här då som vinnare i Uppsala kommun. Så du är ju dubbelvinnare egentligen. Jag vill bara nämna det för alla. Och det är bra att du säger det, för det gäller också både årets unga och årets företagare gått vidare till riksfinalen. Ja. Bara det. Ja. Så tack så mycket och jättegrattis. Ja, Göran, nu var prisutdelningen slut. Ja. Nu gäller det bara att tacka alla som har varit med på plats här. Jag vet inte om du vill säga några ord också? Nej, men det är fantastiskt roligt att möta er. Men jag vill säga som Erik Pelling sa, att bakom att sitta här på slottet en halvtimme eller en timme så ligger det otroligt mycket arbete hos er. Och det är det som driver samhället. Jag vill bara stödja Eriks kommentar där, hur viktiga ni är för Uppsala och Uppsala län. Så att det känns väldigt fint att ha fått vara med på den här stunden och se er glädjas över de här priserna. Och alla ni som har varit med på skärmen men som kanske inte sitter med ett diplom i knät, så var ni ju väldigt nära och gör också en stor insats. Och det är ju alltid så svårt att välja den som är allra bäst utav de bra. Det är jättesvårt. Men hörni, tack så jättemycket alla fantastiska företag. Jag tänker också så här att vara med och rösta för, eller nominera nu då, så att vi kommer igång till nästa gala. Och då önskar vi att alla kan få vara med fysiskt och att alla kan få njuta av en god middag och trevlig musik och glad stämning och så. Så ett stort tack till alla. En stor applåd till alla faktiskt här. Så. Tack Göran också. Stort tack till dig Göran. Mm. Nu är det slut.